Då ska vi gå vidare till breathing. Här finns det flera pulmonella faktorer som försvårar för patienten och försvårar för oss eh, under det perioperativa förloppet. Det man kanske allra först tänker på när man möter med patienterna som alla vet om det är en, en sänkt FRC som kommer minska eh, våra syrgasreserv, eller patienternas syrgasreserv. Men det stannar inte här. De har också en eh, sänkt vitalkapacitet. De har en sänkt inspiratorisk kapacitet. Vi möter en minskad expiratorisk reservvolym. Och allt det här tillsammans försätter oss i en situation där vi har en låg lungvolym eh, som ger oss en låg compliance både i luftvägar och i lungor. Och det här är ju något vi tyvärr märker av när vi står där i vår apnoiska period och saturationen sjunker alldeles för fort. Om vi dessutom väljer att relaxera med celokurin så kommer vi få cirkulationer som är syrgaskrävande och man kommer få ett tydligt saturationstrop på vissa patienter i och med det här, hur väl man än har Men idag har vi faktiskt bra alternativ. Nu när vi har Zogammadex äntligen tillgängligt det, borde, det finns nog på alla operationsavdelningar. Så vid en förväntad intubation när vi har riskfaktorer just för den här snabba desfuturationen så är aminosteroider rätt val. Och att man då har sugammadex på salen i en väl uträknad dos att använda. Vi kan också köpa oss tid genom att, som vi sa förut, använda högflödesgrimma. Men det är också viktigt med positionering. Vi behöver få bort den här vävnaden från patientens lungor. Och har vi en bra position på bordet så kommer vi kunna öka lungvolymen och vi kommer kunna förbättra saturationen. Och här finns det i studier stöd för att ha ökat tippningen på bordet till 30 graders lutning. Det här är inte helt lätt, det är ganska mycket lutning. Vi använder fotplattor i Norrköping våra BISTAS-patienter som ska halka av. Men om man gör det här så kan man faktiskt köpa sig så mycket som 60 extra sekunder med en saturation över 92 procent. Det här kommer att öka patientens luftvägskompliance. Det kommer att minska topptryck, det kommer att minska platåtryck. Det här ger en stor skillnad och det gäller både vid nedsövning och vid väckning. När vi sedan har patienten rampad, tippad och ska börja preoxinera så är nog många av oss duktiga på att lägga på lite CPAP på APL-ventilen. Men det som finns evidens för där är upp till 10 cm, eller minst 10 cm vatten. Och I ryggläge, även med patienten inte upprest någonting, så ger det här ett högre PO2 efter intubationen och det ger färre atelektaser. Och Även här, det här köper oss också tid, även här vinner vi 60 sekunder till desaturation eh, efter, i den apnoiska perioden. Men vi måste upp till upp mot 10 för ett cpap på 7,5 har i studier inte visat sig ge den här, de här vinsterna. Och det här gäller ju även vid väckning, för det här är ju patienter som inte ska ligga och spontanandas på APL-ventilen längre tid. Det gäller att väcka i ett tryckunderstött mode. Man extuberar till ett CPAP-tryck och de ska lite sitta upp på britsen. Under själva narkosen så behöver vi tänka på att ha ett bra pip. Där finns det också stöd för att vi måste ligga upp mot minst 10 cm och göra frekventa rekryteringsmanövrar. Miller rekommenderar rekryteringar upp till 55 centimeter vatten och hålla det i 10 sekunder och sedan lägga på ett adekvat pip efter det. Inte så sällan så finns det operationstekniskt då ett pneumoperitoneum i laparoskopiska operationer. Det här kommer minska compliance. Det kommer öka luftvägstryck. Här finns det studier på eh, gastric bypass-patienter eh, där en av dem har kollat på rekrytering upp till 50 cm vatten och därefter ett pip på 12. Den andra studien lade sig på ett pip på 15 cm vatten och i båda fallen såg man att det här kunde bevara lungvolymerna trots imperitoneum. Men det var på bekostnad av blodtryck så det behövdes vasopressorer och volymexpander men det kan det ju vara värt för att få till en bra saturation och en bra postoperativ situation. Så sammantaget så är en vinnande kombination eh, vad gäller breathing på de här patienterna att vi tippar bristen ordentligt. 30 grader vid sövning och väckning. Vi använder up, vid prioxinering, väckning och extubation. Vi, de kommer ur narkosen på ett tryckunderstött mode vi relaxerar dem med en aminosteroid och vi bedömer att det kommer vara en besvärlig intubation och risk för desaturation. Vi har en anestesi där vi använder adekvat pip och ger frekventa rekryteringar. Och väldigt viktigt, de ska på uppvaket ha med sig sin CPAP om de har en hemma. För många av de här patienterna kommer ha en diagnos av obstruktiv obstruktivt Och Att ta med sin hemma CEPAP minst ökar compliance till behandlingen väldigt mycket. Så, eh, också mycket som går att fundera på hur vi ska optimera våra för våra patienter här. Och Det vi gör preoperativt, det vi gör under eh, sövningen kommer påverka vår postoperativa situation och patienternas.